Vänster, vänster! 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 Vänster!
I den sjätte matchminuten så tar Vigbyholm ledningen med 1-0 genom nummer 9 Axel Macquar Mollet. Kom igen nu då! Ja.
Kom igen nu, Kjell! Och Jocko! Stanna mitt i matchen. I den 15:e matchminuten så ökar Viggbyholm på ledningen till 2-0 återigen genom nummer 9 Axel McQuarrie Mollet. Linus, du lägger till.
till i växeln. Kom igen nu. Jag gör det bra, Vigge. Kom igen nu. Detta är sin far. Yes, go ahead. Kom igen nu där! Tro på det, tro på det! Vi kan det här nu! Han har ju lätt! Höja den! I den 18:e matchminuten så ökar Vegbeholm på ledningen till 3-0 genom nummer 6, Max Sjölander. Linus, ni måste kliva in ordentligt, kom igen nu! Adam, Benji, mycket tuffare! Vi är tyst på plan, kom igen nu! Kom igen Kalle! Bra Kalle!
laget då! Kom igen! Nu hopp igen! Kom igen! Kom igen, Kalle! Hej, hej, hej!
I den 25:e matchminuten så ökar Vigbyholm på ledningen till 4-0 genom nummer 9 Axel Macquart Mollet. Stay.
Bakom, bakom! Hjälp, hjälp axeln nu, gubbar! Hallå, hallå! Hallå, hallå! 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 Håll er sig! Mer rörelse! Kom igen! Jack och Jakob! Kör vi! Bra, André! Kom igen nu! Bakom! Kom igen, Melke! Kom igen, Melke! Vi kör då! Tjej, bra Kalle! Kom igen nu då! Ja, Benji! Hitta Serge! Ja! Nu då! Kom igen Serge! Kom igen nu då! Jobba Benji! Jobba Tjej! Kalle! Hjälpte! Rätt sida! Bra, jag finns här! Nu är det där! Nu är det där!
Spela runt! Kör! Sergio! Bra Sergio! Jag får vatten. Kom igen Bergi! Jag får vatten. Kom fort! I den 37:e matchminuten så reducerar BK Norrtälje till 1-4 genom nummer 17 Linus Lindqvist. Bra Benji!
Då var det slut på den första.